Koh Samui. Den här festivalen heter Reearth. Vi startar den här grejen för att försöka förbättra och bevara detta underbara land som vi är i. Det är fantastiskt att vara här. Men ju mer av oss som är här, ju mer av detta landet förbrukar vi, det gör vi. Och det samvetet vet jag att ni går och bär på, jag går och bär på. Så om det finns någonting litet vi kan göra, så tänker jag att då ska man försöka göra det. Vittori står och väntar på oss där borta med 3000 kokosnötsträd som är redo att planteras. Ni får inte glömma att skriva era namn som kommer fästas på träden så att ni kommer tillbaka sen med jämna mellanrum och ser att trädet mår bra och att det växer fint. Activities slow this natural microbial reach, the mud ball, to the pond over there to restore the ecosystem of the pond. Alltså det lät som att nu kommer vi lösa skiten liksom. Ja, det är helt fantastiskt. Att det bara tar 3 månader för en sån här stor damm att faktiskt bli ren. Världen är nu räddad. This is meant to be shocking. Perverted, disturbed, this bird's mocking. Who's to save this culture? Who's watching? Who's knocking? Get out! They're here to carry me away. Not done till I'm buried in the grave. And no one left to hear me when I say they got rid of them all. Get out! Där Victoria har tänkt att vi ska bygga 3 dammar. Det resultatet som man ser av de här dammbyggena är när det finns tillräckligt mycket med vatten här ute så återhämtar sig skogsområdena också. Okay. Have a famous locals or singers and DJs, and they came to Samui Island not only to provide concert, but they come with a, we can say, eco festival. So it's very beneficial to our country. Även om man ringer i fast så vill du singa. Säg som det är, otrohet bara längst. Ta det på faktura, ta det i natura. Betala med det 20, nu får du ta det. Vill du ha en värld så du vill ha en hund. Och du vet vad det är värld så du fixar dina skullor. Och det kan vara cash och du måste hosta upp. Annars går du i konkurs och det blir ju ingen kö. Ingen skatt, ingen jävling. Ta det svart på banken, ingen. Du betalar ju för skriken. Oh ja. Alright. Jag har spring på din bil. Du vill ha mig med en skit. Jag har spring. Mycket kärlek till er. Ett utomordentligt stort tack. Hörrni, fan vad feta ni var. Tusen tack.